Ja, som bekant så fälldes ju regeringen Löfven igår i en förtroendeomröstning efter ett initiativ av vänsterledaren Nooshi Dadgostar. Mm, och nu visar redan att opinionssiffror att förtroendet för partiledaren Nooshi Dadgostar ökar. Och med oss nu har vi en annan partiledare, eller för detta partiledare för Vänsterpartiet, Lars Ohly. God morgon och välkommen hit. Tack så mycket. Ja, alltså vi kan alltså genast se en förtroendeökning för Dadgostar. Det är enligt en snabbmätning från Aftonbladet och Demoskop. Såg du det komma? Ja, det förvånar ju inte. Hon har varit konsekvent. Hon har stått för det partiet har sagt. I 2,5 år har man sagt att det här kommer vi att göra om det här kommer att ske. Och så gör man det. Då får man förtroende för att man håller sitt ord helt enkelt. Det är Nooshi Dadgostar. Hur har ditt förtroende för statsminister Stefan Löfven påverkats av de senaste veckornas händelseutveckling? Alltså, jag har svårt att bryta ut de senaste veckorna. Utan jag ser en lång tendens av en statsminister som leder ett parti som verkar tycka illa om sina egna väljare. Först så genomför man försämringar av arbetsrätten, vilket gör att det blir lättare att säga upp folk. Det vill säga de som framförallt behöver en radikal socialistisk politik, de förlorar på det. Nu genomför man marknadshyror, visserligen till början bara en liten del av beståndet, men på sikt i hela beståndet, vilket drabbar hyresgäster, 3 miljoner människor som också behöver en radikal politik. Nu står ju inte det så i januariavtalet eller ens i det där utredningsförslaget. Alltså jag undrar ju, hur kan man påstå att det är något annat än marknadshyror? Fri hyresättning. Det är jag bara säger det som ren information att det står inte så. De hävdar jo, men jag, att det jag ifrågasätter deras tolkning därför att de försöker blanda bort korten. Mm. Men alltså, socialdemokratin har under en period riktat sina slag framförallt mot sina egna väljare. Och det leder naturligtvis till ett minskat förtroende. Och på sikt förödande, inte bara för socialdemokratin utan för möjligheten av att fortsätta förhandla fram bra lösningar och demokratiska lösningar på våra problem. Men om vi ser utvecklingen för Vänsterpartiet då, alltså, tycker du att de har agerat dörrmatta alldeles för länge? Dadgostar har själv sagt att ja, men inga har kompromissat så mycket som vi. Ja, det är min stora invändning mot Vänsterpartiet. Det är ju att man i januari 2019 gick med på ett avtal som förnedrade partiet. Man borde aldrig ha övervägt det överhuvudtaget. Man borde ha sagt ifrån då och då hade man inte hamnat i den här situationen nu. Och då säger en del, ja men det var en jättesvår situation därför att då skulle vi bli beskyllda för att inte lösa krisen efter 129 dagars regeringsbildning. Ja, det är sant. Men var det värt det? Det är väl de avvägningar man alltid måste göra. Vi har 5 partier som utgjorde underlag för regeringen. 2 av dem fick igenom det mesta av sin politik. 2 av dem fick fördela regeringsposterna, ministerposterna mellan sig. 1 parti fick ingenting. Det är förnedring. Så kan man inte agera politiskt. Och jag har pratat med många gamla vänsterpartister som säger att det där hade aldrig vi gått med på. Vi var med 1990 när vi fällde Ingvar Carlsson. Jag satt själv i partistyrelsen då. Mm. Och det var en sån viktig punkt i vår historia att vi faktiskt visade att vi tar inte vad som helst. Men det sveks för 2,5 år sedan när man gick med på januariavtalet. Det finns en del kritik som poppar upp nu och det är att Vänsterpartiet nu på något sätt krokar arm med Sverigedemokraterna och Centerpartiet gör inte det. Hur ser du på den, eller vad tycker du om den bilden som en del får? Det är sant att Vänsterpartiet röstar på samma sätt som Sverigedemokraterna i en misstroenderöstning mot statsministern. Men det var ju helt nödvändigt för att kunna överhuvudtaget visa att man hade några som helst muskler. Mm. Annars hade ju allting bara varit ett spel för gallerierna. Hade man nu lagt ner sina röster igen, ja, då hade ju Durmat-syndromet varit fullbordat. Då hade man ju inte varit någonting annat än en liten leksak i Stefan Löfvens händer. Så att det var helt nödvändigt. Och samtidigt så har ju Dadgostar varit otroligt tydlig. Vänsterpartiet kommer aldrig att släppa fram en blåbrun regering. Så att jag känner inte någon oro för att man hamnade på samma sida i den här omröstningen. Nej. Ja, man skulle vilja prata mycket längre, men det hinner vi tyvärr inte för den här gången. Nej,